Vi har tagit oss till Lindvallen, vi ska hänga som fan med Johan Lilja den här veckan och festa en del, vi ska åka en del och det ska bli svinkul. Välkomna till Jocke Olsson Show avsnitt skitsamma. Skruva i bort och ta ett varv tillbaka. Klart och betalt. Så! Ready! Klappat och klart! Så man har blåst på lite valla också. Det är ju för bögar och sjömän. Och så Johan Lilja, han gillar ju också. Köttar vi på lite då. Har man som applicerat vallan på skidan så ska man bara smeta ut den med järnet. Ska de stå och svalna i 15 minuter, en kvart. Har du sett vilket coolt belag jag har, Erik? Det var fint. Och det smattrar så här, det var hade en gangster med det här. Där är Glocken. Där. Och där är han som skjuter. Hej, Wailin Daniel. Jag brukar ju aldrig valla, det kanske vi ska tillägga. Så kan man göra lite knep så här. När du känner att brädan börjar bli lite småljummen på ovansidan så vet du att då räcker. Dra av lite. Borstar vi bort skiten. Fy fan. Fint. Fint som snus och snus som är så fint. Det här är mer en sport. Det handlar om att hitta någon slags samband. Någon slags bra workflow mellan cykel och människa. Om någon mot all förmodan nu har lyssnat på vad jag har sagt så kan jag också ha gjort det sämsta vallajobbet någonsin. I skillnad från Johan så är man ju inte så noggrann. Så att jag är klar där. Bara för att jag har ADHD och vill ut och åka snowboard. Som gibben man är kan man ju inte åka runt med så här långa stavar eller? Det här måste skapas. Dankeschön. Lättaste sätt att ta av handtag på stavar det är att antingen köra med en värmepistol. Annars kan man alltid göra en sån här. Kan vara bra om man tar ur den här först också. Blivit något fel här. Är jag klart godkänt eller? Vad säger ni? What's up? Yeah buddy, yeah buddy. Woohoo! Woohoo! Crazy motherfuckers. Vilken luring! Yeah buddy! Snorig. Sjukt dålig sikt. Vi skiter det här för idag. Nu åker vi hem. Jag är på väg att möta den legendariska Johan Lilja. Lindvallen är fan hög. Du.
Jocelympics. Okej, den här veckan så ska jag fan slå Jocke alltså. Så nu kör vi tabling. För han kommer aldrig kunna klara det här. Vad tror du Erik? Jag har gjort tables i 10 år. Kolla på det här istället. Såg du? Han dödade mig! Du är en jävla fitta alltså! Tjena! Simon B här. Känner att jag måste ta över läget lite. Jag känner att jag har varit dåligt med updates på Jocke Olsson show. Jag känner att Jocke liksom... Det är klart, vadå, han är duktig på det han gör, men ibland så känns det som att han glömmer bort vad hans egentliga jobb är, och det är att han ska säga swag så många gånger som möjligt. Swag, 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 swag! Bitch ass, Simon. Att jag åker runt exakt lika mycket som jag, som Jocke gör. Jag är exakt lika mycket swag som Jocke har. Och jag är fan ascoola grejer. Men jag får faktiskt no respect. Och det tycker jag är fett rik, men det är väl skit man får ta liksom. Men det är fett. Jävla skönt! Jocke Olsson show! Vad tycker du om min mikrofon cam? Taking the intensity to the next level. Du ser hela lång, jag har den där i näsborren till micken. But I can walk right here. Tankish, what the fuck is up? Inte mycket, jag försöker gömma mig. Du, det ser ut som du är född 1273 med ditt skägg, före Kristus. Ja, Vasaloppet. Jag ska köra Vasaloppet, februari. Sponsrar du? Ligga? Mycket. Kul. Sidan? Nej. Hemlig vinkel? Ja. Hur går det för er? Åt helvete, du är bild. Oj då. If you were my best friend, then that would be talking the truth. Cause it is true, you're my best friend in the world. Martin, varför har du öronlappar på kepsen din? Det är kift. Har man dig i Polen eller Skåne? Nej, morra. Hur känner du att vara uppe i snön, Martin? Ja, det är kallt. Kan du visa mig någon fet goggle från Oakley? Ja, det kan jag. Ja. Vi har den här. Den är fet, den har jag fet. Det är en sån som jag har, fast det är mer maskulin färg. Ja, det är inte maskulin, nej. Nej, det är jag. Den är fet. Ja, den är fet. Det kan ha det är det fettaste. Ja, det är det fettaste. Ja. Nu blev det ointressant. Nu ska jag prata med Gora istället. Ja, det ska vi. Ja, det ska vi. Hallå, gangster. Flytta på dig, brud, satan. Hallå. Hallå, hallå. Hur läget? Ja, det är bra, det är bra. Vad gäller min microphone cam? Jävlar vad high tech. Är det sån 3D och grejer? Yes, alltså? We just started with two vinkels, va? Trevligt, trevligt. If I was a lesbian, I would go straight for you. For sure. Definitely. You so dumb in your face brain. But if I'm dumb, then how could I be smart at the same time? Nu vi går runt här skittestet i The Lind Valley. Och jag ser en gammal veteran som tycker mest är jävligt rent, va. Salomon Roman, jag ska ta ett litet jidder snack med honom. Rubble bubble bob, är det rent eller? Mm, rent. Rent. Ja, vad händer? Jävligt rent. Är det någon som lånar några rena brädor? Nej, vi lånar ett renar. En fråga, hur kommer det sig att du har med dig dennan upp? Är det verkligen ett smart val? Ja, han är ren. Dennan och Tobbe Ring, är det någon slags B-uppställning? Ja, dennan är A-uppställning. Tobbe Ring, han är reserv. Han är inställning? Ja, han är inställning. Dålig inställning. Ska vi dricka en öl sen? Ja, det är rent. Fan vad rent. Ja, rent. Jag vet inte vilken kamera jag ska kolla i längre. Oskar, fan vad kul din park var. Tack. Tack. Ta hem bara. Jag vet inte riktigt hur jag ska få hem det. Kanske borde sälja det till Skistar. Kan ju behöva till.
Yes, då står jag här med Johan Lilja och vi ska köra den utlovade frågestunden. Som ni har fått ställa frågor på Facebook. Jag har dem här i min iPhone 5, by the way. Johan, läget? Det är bra, tack. Själv då? Det är jättebra. Vi har ju åkt svin mycket nu, det är skitkul. Det är fan riktigt kul. Vintern är igång. Yeah, man. Först ska jag fråga dig en fråga som Jesper Granlund har ställt. Frågan är, har du en husvagn? Svaret är nej. Då tycker Jesper Granlund att du borde köpa en. Okej. Sen har vi en trickfråga här. På en 360 grab, är det någonting du skulle kunna få till? Yes, det ska vi nog kunna ordna. Erik Olsson skulle jättegärna vilja se det nämligen. Då ska Erik Olsson få se det. Då kommer den här. Ja, det var stiligt. Nu nästa fråga. Johan Ekstrand undrar om du är en Android-snubbe eller iPhone-snubbe? iPhone, for fuck's sake. tydliga svar, det gillar jag. Det står double B flip, det kommer ju inte ske. Det undrar Erik Hellgren här, men det kommer ju inte hända, va? Alltså, man vet ju inte. Det, med tanke på att vädret är som det är och hoppet ser ut som det gör så är det väl inte risken speciellt stor, men... Man kanske plockar fram ett SU-rockar, men... Vi kanske ska klargöra det att det är ju som sagt testhelg. Pink Park har smält upp en park som är jätterolig, men vi har ju bara ett hopp att välja på. Så det är inte aslätt att kanske slänga vad som helst. Skit i det! Samuel Hydén frågar om du gillar Arla-mjölk. Nej, den kommer från Stockholm. Gör väl inte? Det gör den väl. Arla är väl från Stockholm. Fan vad klint! Jag älskar Arla-mjölk nu. Den här då. Kai Horning undrar om man kan få en Superman frontflip. Det ska han kunna få. Den får du här, Kai. Fan vad klint, du bara slänger banger på banger här, Johan. Yeah, man. Och det tillfredsställer de som har önskat, det är kul. Ja, det är gött. Man kan göra någon lycklig ibland och inte bara få folk att gråta. Nej, det kan vara kul att göra någon glad också. Istället för break some hearts. Hampus Mårtensson undrar om han kan få se en Cork 5 tail grab. Det kan han. Och vad händer då? Den kommer här. Jajamän, trick och frågor och frågor. Adam Thulin undrar när fan videon kommer ut. Förmodligen sitter du och kollar på den just nu. Så att nu är den ute. Den är förmodligen ute för några minuter sedan också. Yeah. Men bra frågor från alla och vi ska köra mer så här frågegrejer. Vi kommer ju vara mycket med dig i vinter ju. Fett nice. Ja, nu åker vi ännu mer tycker jag. Yes. Hej hej. Hej hej. Ja, tänk om alla var som Johan Lilja, då hade alla haft precis lika jävla håll käften roligt. Ni ser, han är världens roligaste, man har hur kul som helst med honom och runt honom och det händer mycket grejer. Skit i det, nästa vecka så kommer det ju vara julafton, vilket är jävligt fett. Och då kommer vi göra ett avsnitt där vi levererar massa grejer till massa tjejer och killar och folk och grejer. Det är kul. Som fan. Och då kommer jag säga god jul, köp en husvagn. Men nu säger jag bara köp en husvagn. Fett kallt här alltså. Jocke Olsson show. What up? Yeah. Rörigt men bra ändå tycker jag. Are you with me, Houston? Houston, motherfuckers. Woohoo, banger. Switch fucking hard side. Oh, jävla läskigt.